Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Sverigelottens högvinstspel. Spelet där du har chans att vinna 25 miljoner kronor. Ifrån Uppsala så har jag med mig ingen mindre än Peter Färm. Hjärtligt välkommen hit. Tack för det. Berätta, hur gick det till när du skrapade fram 3 stycken högvinstsymboler? Vi satt på en sportpub i namn O'Leary's och jag hittade en låt i fickan helt enkelt och jag skrapade den. Och så var det 3,25 miljoner. Du är garanterad 100 000, men det kan bli många belopp däremellan hela vägen upp till 25 miljoner kronor. Vad har du för tankar och idéer om vad du vill göra med beloppet du vinner här idag? Se mig runt i världen lite grann och planera inför pension kanske, var man ska bo. Lotterna, de är numrerade från 1 till 100. Har du något favoritnummer eller? Nummer 4. Nummer 4. Varför då? April, jag född. Ja. Någonting sånt. Jag får önska dig stort lycka till. Då kör vi. Då gör vi. 100 000 ser vi i första rutan. Däremot har vi 1 miljon. Ja. Även där finner vi 1 miljon kronor. Och där finner vi en på 100 000. En på 25 miljoner kronor. En på 250 000. Vi har 2 stycken på 25 miljoner kronor. 2 stycken på 100 och 2 stycken på 1. Och vi har 2 stycken på 250 000 kronor. Det blir 1 miljon kronor! Stort, stort, stort grattis! Sverigelotten från Folkspel, föreningarnas eget spelbolag.